Nu. Vad skådar mitt öga från norr till söder? Jo, öländska systrar och öländska bröder. Ett folk som är glatt och har trevligt humör. Ett folk som lever på statens dusör. Hör upp nu alla upp på denna ö. Vill ni att floran ifrån oss ska dö? Den öländska floran är rikast i Norden, så sa Linné när han gick här på jorden. Och det vet ju varje öländsk turist som tager en blomma, som tager en kvist. De kommer till oss ut i sina bilar och gräver upp rötter, och sen de kilar över bron mot Småland som är deras mål, och på marken de varit där stora hål. Vi måste nu göra något med samma. Vad sägs om detta? Fan, anamma ut med var bössa och varje pistol och skjut ner turisten som tager viol. Drastiskt detta är, men kanske det hjälper. Det vore ju skönt om turisttuvan skälper, så vi kan få ha våra blommor intakta, njuta naturen och slippa vakta. Kom till Öland turist, men rör ej någon blomma, för öländska skyttar så sällan kan bomma. Men vi ska inte skylla allt på turister. Öborn har väl också brister. Var ölänning är nog inte någon elva, så vi får nog offra något skott på oss själva.